Det är onsdag den 3 februari 2021. Här sitter vi steg och steg bort ifrån underbara Manhattan här på Kungsholmen. Ja. Och idag kan vi naturligtvis, idag så står det på de svenska medierna ungefär så här. Det här kan vi prata om, tycker de. Luften går ur forum-hypen. GME och AMC fritt fall. Race to Games som fortsatt efter att luften gått ur hausen. Hausen på nätforumet Reddit. Det är såna ord de använder, va? Vilka ord de kan. Samtidigt så rättar de sig i alla fall. Det verkar som att folk på Reddit menar att de inte ligger bakom det här konstiga silverracet. Vem kan det vara? Frågar man sig ju då. Inte de som till exempel Capital och andra som har jävligt mycket pengar i silver just nu. Nej, det måste vara någon annan forumgrupp som har legat bakom det här, kan man ju misstänka. Men så djupt gräver de vill man väl inte gräva ner sig i den här typen av historia kanske. Annie Lööf, regeringen har alltid legat steget efter. Centerledaren Annie Lööf tycker att regeringen har varit saktfärdig och vidtagit för små åtgärder. Trots att de är med. Jag fattar inte. Sitter de och klagar på sig själv? Det är roligt här. I alla fall har man nu börjat klaga på sig själv. Det är väl fint. Man ska inte bara skylla på precis alla andra. Nu börjar man skylla på de andra partierna som man har varit med i alla fall. Så att, ja, okej. Okay. Fair. Det är väl skönt att inte vara det regeringsbärande partiet då, så att man i alla fall kan skylla dit också efter att man har skyllt på befolkningen och kommunerna och landstingen och allt möjligt. Men blame game fortsätter. Ja. Vad sa du? Ebba Busch. Ebba Busch är roligast. Ja, vi kommer till henne. Okej, jag ska inte prata förväg. Ska sänka låten lite grann kanske. Sådär. Negativt covid-test krävs numera för att komma in i Sverige. Regeringen inför alltså att utländska medborgare måste ha ett negativt covid-test. Vilket kommer nog komma leda till att... det är ett historiskt beslut i alla fall.